Lukas 17, vers 20-37. Tillfrågad av fariseerna om när Guds rike skulle komma, svarade han: Guds rike kommer inte på ett sådant sätt att man kan se det med sina ögon. Ingen kan säga, här är det, eller där är det. Nej, Guds rike är inom er. Till lärjungarna sa han: Det ska komma en tid då ni längtar efter att få uppleva en enda av människosonens dagar, men inte får det. Han ska säga till er, där är han, eller här är han. Spring inte dit de pekar, rusa inte efter dem. Du liksom blixten flammar till och lyser upp hela himlen från horisont till horisont. Så ska människosonen visa sig på sin dag. Men först måste han lida mycket och förkastas av detta släkte. Som det var i Noas dagar, så ska det också bli under människosonens dagar. Folk åt och drack, gifte sig och blev bortgifta. Ända tills den dag då Noa gick in i arken och floden kom över dem och gjorde slut på alla. Eller som på Lots tid. Folk åt och drack, köpte och sålde, planterade och byggde. Men den dag då Lot lämnade Sodom regnade eld och svavel från himlen och gjorde slut på dem alla. Likadant blir det den dag då människosonen uppenbaras. Den dagen får den som är uppe på taket och har sina tillhörigheter inne i huset inte gå ner och hämta dem. Och den som är ute på ängarna får inte vända tillbaks hem. Kom ihåg Lots hustru. Den som försöker bevara sitt liv ska mista det, men den som mister sitt liv ska rädda det. Jag säger er, den natten ligger två män på samma bädd. Den ena ska tas med och den andra lämnas kvar. Två kvinnor mal tillsammans, den ena ska tas med och den andra lämnas kvar. De frågade honom, var blir det, herre? Han svarade, där liket ligger, där samlas gamarna. Ni kan förstå Guds rike som den plats där Guds viljar får råda. Redan nu är riket verksamt hos oss, men ännu inte i sin fulla omfattning. Rikets närvaro nu kan jämföras med hur rosa moln vid horisonten ger ett visst ljus och varslar om att soluppgången är nära. När Jesus kommer åter ska hela skapelsen bada i hans ljus. Jesus, människosonens återkomst, sker plötsligt. Mitt under människans pågående vardag. Alla kommer dock inte vara redo att möta honom, utan kommer att lämnas kvar. Jämförelsen med gamarna ska sannolikt förstås på samma sätt som jämförelsen med blixten. De flyger högt och avslöjar på stort avstånd att det finns ett lik. Se blixten flamma i mörkret och lysa upp från horisont till horisont. Guds rike inom er kan också översättas mitt ibland er. Ibland har vi en tendens att intressera oss för vad Gud gör långt borta istället för att se vad som redan sker här. På vilket sätt ser du att Gud handlar i din närhet? Vad längtar du efter att se mer av? Konkret, tacka Gud för de tecken du ser på Guds rikets närvaro inom oss, mitt ibland oss. Be om sånt du längtar efter att se mera. Tack Gud vår far, för den visshet jag har att jag får vara ditt barn. Tack för att jag får tillhöra din kyrka med alla olika människor som svetsat samman vid ditt kors. Tack för allt du gör för att människor ska bli förlåtna, läkta och upprättade. Amen.